Hej, välkomna till det här seminariet som ska handla om hur vi får el när det inte blåser. Egentligen så kommer det handla om framtidens elsystem och betydelsen av baskraft i elsystemet. Det är roligt att se att ni har hittat hit till industriområdet. Jag hoppas att det här kommer bli er framtida mötesplats under den här veckan. Det finns väldigt bra wifi här. Det finns fika. Perfekt mötesplats för alla era möten. Vi som arrangerar det här seminariet är SKGS. Det är basindustrins energisamarbete. Och det är alltså skogen, kemin, gruvorna och stålet. Den svenska energiintensiva basindustrin som tillsammans jobbar för att prata om vikten av elförsörjning. Stabil elförsörjning och konkurrenskraftiga elpriser. Det är det som är vårt mål med vårt arbete. Jag vet inte om ni har sett tidningen Ny Teknik, men de gjorde i förra veckan en lista över energimakthavarna i Sverige. Och jag är väldigt glad över att vid det här seminariet kunna välkomna både nummer 1, nummer 4, nummer 8 och nummer 14 på den här listan. Jag tycker vi har täckt in väldigt bra, i väldigt god förväg här. Jag tror också att det kommer börja för att vi får både intressanta och faktiskt verkligt maktfyllda diskussioner. Men först tänkte jag att vi skulle ha en gemensam faktabas när vi pratar om det här med elsystem och baskraft. Och därför har jag bjudit hit Bosse Andersson från Svensk Energi som ska ge oss en kort inledning kring elsystemet i Sverige idag. Varsågod, Bosse. Ja, tackar. Ska vi se om vi lyckas. Man skulle trycka åt höger så skulle det hända något. Ska man rikta den åt något speciellt håll för att få det att hända? Eller kör vi utan bilder? Det var ju spännande. Tekniken är på väg. Det var den här. Annars börjar vi ändå. Titta. Då lånar jag den gärna. Ja, jag vet. Ja, det är bra. Tack. Ja, det var ju frågan om det här med hur vi skulle få el när det inte blåser. Och jag skulle säga att min kortversion att svara på den frågan är att säga att om vi accepterar att det är en helhet, en mix av olika sätt att producera el som gör att vi får ihop en stabil försörjning, då kommer vi få el även när det inte blåser. Och så är det bra om vi tänker på näten också, att de finns på plats. Annars är det ganska vanligt att man bjuds in och diskuterar ett kraftslag i taget. Och så är det att den dagen diskutera alla problemen med det kraftslaget eller också se det som den enda lösningen på alla problem. Den vägen, menar jag, inte är särskilt framgångsrik. Och de här tre kraftslagen som jag lagt upp här, kärnkraft, vindkraft och vattenkraft, allt är diskuterat ifrågasatt. Ska vi ha det eller ska vi inte ha det? Vattenkraft, en omprövning av vattendomar och så vidare. Vindkraft, bygg gärna men inte just här där jag bor. Så att acceptera helheten och acceptera att kraften kommer att synas. Utgångspunkten om vi tittar på elanvändning och kraftproduktion är ju att det ska vara någon form av balans. Det ska finnas tillräckligt mycket produktion hela tiden för att vi ska kunna försörja den efterfrågan vi har till rimligt konkurrenskraftiga priser. Tittar vi på framtiden så är det vår bedömning från Svensk Energisida att det sker inga dramatiska förändringar. Men det är snarare en svag tendens till ökad elanvändning framöver än att det går i andra riktningen. För vi ser ökande befolkning, vi ser el i transporter. Det finns oljekonvertering kvar som kan genomföras. Och summan av det blir att vi ser en försiktig eltillväxt. Och det innebär att vi måste skapa möjligheter för att investera i konkurrenskraftig elförsörjning även i framtiden. Vi vet att kärnkraften kommer att fasas ut och det är ett problem i sig. Det här är en självklarhet för de flesta att vi måste ha lika mycket produktion som användning. Alternativt något sätt att kunna lagra den elenergi som vi behöver vid annat tillfälle. Och det är klart att man inte kan göra det i sådana här små batterier. Men det är mer symbolfrågan. Ska vi hitta lösningar på lagring som gör att den mer kortsiktigt väderberoende kraften kan spela den roll det skulle kunna göra för vårt elsystem?
Om vi tittar in i framtidsbilden så är det väl ungefär så här det är tänkt, att den fossila kraften som vi har där uppe till vänster ska fasas ut, och i en framtid så har vi då stoppat in en hel del mer vind och vi har fått in solelproduktion i systemet. Och hur mycket det blir av de här kraftslagen är väl i dagsläget beroende av hur starka subventionssystem har vi. Vi ser i länder nere på kontinenten att det har kommit in väldigt mycket. Vi har inte fått så mycket solceller ännu i det svenska systemet. Men beroende på hur starka stödsystemen är så blir det mycket eller blir det mindre. I alla fall med den konkurrenssituation vi har idag. Det här visar också en förändring där man går från stora produktionsanläggningar till ett läge där vi kommer få väsentligt många fler produktionsanläggningar. Ett mer decentraliserat produktionssystem. Och det är en betydande förändring. Om jag tittar på framtiden så skulle jag säga att den här bilden innehåller det som jag tycker är viktigast att förmedla när man tittar på framtiden. En helhet där alla de olika kraftslagen måste fungera på ett bra sätt tillsammans. Siffrorna här med 65,5 terawattimme för vattenkraft, 7 för vind och så vidare. Det är ungefär de normalårssiffror som vi kan få ut i dagsläget för de olika produktionssätt som vi använder i den svenska elproduktionen. På vattenkraftsidan kan vi se diskussionen om vattendirektivet, hur Sverige ska använda det. Hur vi ska göra utifrån den utredning som Löv nu jobbar med på vattenkraftsidan, att tendensen är minskad produktionsförmåga. 65,5 terawattimme kan mycket väl krympa både ner till 60 och 55 beroende på hur man hanterar det. Det som kanske är ännu värre med diskussioner kring vattenkraften är att det finns en fråga: ska man få reglera den upp och ner som nu? Ska man alltså få köra vattenkraften med mycket produktion kort tid, spara vatten andra perioder? Ska det vara jämna flöden i våra älvfåror och så vidare? Och beroende på var vi i Sverige hamnar så kommer det spela roll för hur mycket vattenkraften kan balansera ut den mer kortsiktigt väderberoende kraften. Kraftvärmen, där vi har både el och värme, så har vi gått ut med en enkät till våra medlemmar för 1,5 år sedan ungefär. Och svaret vi fick då på deras planer för 2020, det var att vi kan räkna med kanske 3 terawattimmar el från den sektorn till. Vindkraften, de 7, närmar sig att vi förmodligen under sommaren kommer sätta det nya produktionsrekordet 8 terawattimmar i Sverige sett över ett helt år. Men det säger ingenting om hur det ser ut nästa timme. Utan det här är beroende kortsiktigt av om vinden finns där eller om den inte finns där. Och tittar man då runt vad vi har för någonting, när jag har satt de här två frågetecknen runt kärnkraft, så är frågan vilken kraft ska in i framtiden som har egenskapen att den är planerbar. Att jag kan bestämma med rimligt goda förutsättningar att nu har vi den här kraften som bas, planerbar verksamhet i botten. Och det är väl ingen som vet. Vi är väl ganska säkra på att kärnkraft kommer under 2020-talet att börja fasas ut. Kärnkraftsprogrammet byggs om för 50-60 års drifttid. Men det är också en ekonomisk fråga hur länge de kommer kunna finnas kvar i verksamheten. Så att vi kommer behöva någon kraft som har egenskapen av att vara planerbar. Och är det inte kärnkraft imorgon så är det förmodligen någonting som bygger på något bränsle. Eller att vi så småningom lyckas med de här lagringssystemen. Eller att vi får kunderna att vilja vara väldigt flexibla och gå upp och ner beroende på hur mycket el det finns och vilka priser det är kortsiktigt. Och där vet vi inte riktigt vad kunderna kommer att välja. Men om vi inte möjliggör för någonting nere i vänstra hörnet där, kärnkraft, så gissar jag att åtminstone joker som vi kan spela med, att det blir ett fossilt bränsle som kommer in så småningom, och förmodligen är det väl gas vi pratar om i det fallet. Det är i alla fall min gissning. Det här att vi får in väldigt mycket väderberoende kraft som kommer och går beroende på hur mycket det blåser eller hur mycket solen skiner, det gör ju också att man ute i Europa inser att vi måste hitta ett system att ta hand om det här. En sak är den flexibla kunden, men den andra delen som man tittar på, det är hur man kan ändra regelverken kring produktionsanläggningar, regelverken kring nät och anslutning, regelverk kring hur våra elprylar ska vara konstruerade, så att prylarna hjälper till aktivt utan att jag som kund behöver göra någonting för att få det att fungera lite bättre. Och en bit av det här är att man tittar bland annat på frekvensstyrning av apparater. Det skulle kunna vara så att mitt kylskåp går på eller av utan att jag själv har bestämt det. Kanske för några sekunder, kanske för längre tid, beroende på om det kan hjälpa till att styra frekvenshållningen. Jag tror inte att det är någonting för industrin att vara frekvensstyrd kortsiktigt, men för oss som privatpersoner kan det säkert bli en bit. Så att det här, man inser att det här är ett problem, och vi kan ju se att stödsystemen för att bygga nytt, att bygga det förnybara, är stor.
Lägger vi ihop Tyskland, Italien, Spanien förra året så uppgick stödsystemen till 42 miljarder euro. Det här är också en bit som jag tycker man ska med sig när man tittar på framtiden. När vi väljer vårt framtida elsystem som ska leverera i alla lägen så måste vi inse att vi ska göra det på ett kostnadseffektivt sätt, konkurrenskraftigt sätt. Och när Nordamerika och andra delar av världen börjar titta allt mer mot den här skiffergasen så ser man att de väljer lösningar som är väldigt kostnads... Alltså det är låga kostnader och ger de ekonomierna god konkurrenskraft. Och när gasen i USA kostar ungefär en tredjedel mot vad motsvarande pris är i Europa så är det klart att det kan vara ett problem. Kommer vår industri att stanna här om vi väljer dyra lösningar eller kommer de att välja att gå någon annanstans? Det här är också en bit. Om vi tittar på stödsystemen ute i Europa som är den sista biten som jag tycker man ska ha med när man tittar på det här. Och vi med stödsystem bygger in väldigt mycket kraft som går ett par tusen timmar om året så kommer det baksidan av den karamellen är att vi då har ett antal anläggningar som kommer gå väsentligt färre timmar än de gjorde förr. Baskraftanläggningar. Och kan säga, historiskt om man har kalkylerat ett nytt kärnkraftverk så kanske man har pratat om en anläggning som ska gå kanske 8000 timmar om året. Men om det av de 8000 timmarna försvinner en 1500 eller 2000 timmar och man istället får in vind eller sol, vilket kommer vara kostnadseffektivt när de väl finns där. Då ska man kalkylera den nya baskraftanläggningen med väsentligt färre drifttimmar. Kommer de att klara sig på den marknadslösning som vi har idag? Så att kalkylerat ett kärnkraftverk förut, eller gaskraftverk, eller vad det kan ha varit, så har man kunnat räkna med betydligt fler drifttimmar än man kan göra när man subventionerar en del av den marknad, en del av den produktion som ska finnas framöver. Jag tror att det här kommer spela roll för oss, för vi har grannländer både i Tyskland och i Danmark där diskussionen finns om att man ska hitta en ny marknadslösning med någonting man kallar kapacitetsmarknaden. Man ska få betalt bara för att man överhuvudtaget har kopplat en produktionsanläggning till nätet. Så det var summan av vad jag skulle vilja säga när jag ger en bakgrund till det här. Och den här bilden, det här att helheten hänger ihop, att de olika kraftslagen behövs tillsammans och att vi inser att man byter inte en kilowattimme av ett kraftslag till ett annat utan att man också har bytt delar av funktionen i systemet. Tack. Ja, tack Bosse. En jättebra och föredömligt kort faktabakgrund. Tack så hemskt mycket. Om ni tyckte att det här var komplicerat, de tre huvudpunkterna som jag skrev ner här, det var att vi måste titta på helheten. Vi kan inte titta på separata kraftslag eller separata delar av elsystemet, utan vi måste titta på helheten. Vi måste se till att vi har någon form av planerbar kraftproduktion även framtiden. Och sen tyckte jag också att du nämnde mycket om lönsamhet och subventioner. Och det tror jag att våra paneldeltagare också kommer kunna beröra när de nu välkomnas upp på scenen. Vi tar upp allihopa på en gång. Och idag har vi alltså med oss Erik Brandsma som är generaldirektör för Energimyndigheten. Mikael Odenberg, generaldirektör för Svenska Kraftnät. Jonas Abrahamsson som är vd för E.ON Norden. Och Jan Johansson som är vd och koncernchef för SCA. Det ska bli jätteintressant att få höra vad ni har att säga om det som Bosse just pratade om. Och jag tänkte att ni skulle få inleda med att säga helt kort, 5 minuter var, vad ni ser för utveckling på elsystemet och elmarknaden framöver och vad det har för betydelse för era myndigheter eller företag. Och jag tänkte låta ordet gå till Mikael Odenberg först. Varsågod Mikael. Tack så mycket. Ja, det är ingen tvekan om att det är en omställning som vi står inför och där vi successivt får in allt större mängder volatil vindkraft i systemet. Det kommer att innebära en väldigt stor utmaning för Svenska Kraftnät som ju har systemansvaret och har att se till att i varje givet ögonblick matas in och tas ut lika mycket el på nätet. Sen så tror jag att tidsperspektivet är ganska viktigt här. Om vi tittar de närmaste 10 åren framåt i tiden så kan man se ett par utvecklingstendenser. Det första är att vi kommer att få se en fortsatt utbyggnad av förnybar elproduktion. Vi kommer att få en ökad volatilitet både i produktion och i priser.
Men det är också så att vi kommer att få se en successiv nätutbyggnad, vilket är ett av sätten att hantera den här ökade volatila produktionen. Därför att när vi knyter samman olika marknader till större områden, då är det en motkraft. Det blåser alltid någonstans. Alltså vi kan transportera elen dit där det blåser lite. En annan utvecklingstendens som vi också kommer att se under de kommande 10 åren, det är en utveckling mot en ökad flexibilitet och elasticitet på efterfrågesidan. Det vill säga inte bara industrikunder utan även hushållskunder och slutkunder i gemen kommer att få större möjligheter att påverka sin egen elräkning. Och det kommer att bli ett viktigt instrument också på systemnivå i balanshållningen. Vi kommer att kunna kapa bort effekttoppar som idag ställer till med problem inom citationstecken eller i vart fall höga priser på den nordiska elbörsen. Vi kommer att kunna kapa bort de effekttopparna med en ökad priselasticitet på efterfrågesidan. Så att det finns flera utvecklingstendenser parallellt här som gör att om vi tittar på problematiken på 10 års sikt avgör också en ökad effektinmatning från våra kärnkraftverk efter de effekthöjningar som har gjorts och görs. Och det gör att på 10 års sikt så kommer vi att få en successivt stärkt effektbalans. Jag lutar mig hyggligt bekvämt tillbaka i min skrivbordsstol. Däremot om vi tittar 15 år framåt i tiden, då kan man börja fundera. Därför att då inträffar ju 2 saker parallellt, nämligen att vi dels får in den här större mängden volatil vindkraftsproduktion på marginalen, men vi börjar också stänga ner kärnkraftsreaktorer och vi drar ner nivån på den basproduktion vi har idag. Och då blir naturligtvis den här frågan väldigt relevant. Hur hanterar situationen då? Och där kan jag väl också lägga till att det är ett problem att i den utsträckning som det behövs politiska svar på de frågorna så är det politiska systemet generellt ganska illa riggat för att ge svaren. Därför att planeringshorisonten i politiken är högst 4 år. Medan planeringshorisonten i energipolitiken ofta är 10-20 år. Och ja, jag tror inte att det finns någon som idag har ett svar på hur den där begynnande kärnkraftsavvecklingen som vi obenhörligen kommer att få se mot slutet av 2020-talet, hur den ska hanteras. Men som sagt, under de närmaste 10 åren så skulle jag ändå säga att vi i grunden har en ganska gynnsam position och goda möjligheter att möta de här systemmässiga utmaningarna som den snabbt ökande vindkraftsproduktionen och också så småningom solelsproduktionen kommer att ge oss. Okej, men jag hör ändå att du efterfrågar lite mer tydlighet från politiken för att även ni ska kunna göra ett bättre jobb längre sikt. Ja, alltså jag tycker väl, politiken är väl i och för sig ganska tydlig. Problemet är ju att vi fortfarande inte har blocköverskridande överenskommelse i grundläggande frågor. Och jag menar, det är en förutsättning för att det ska kunna göras investeringar. Mm. Och även om den blocköverskridande enigheten fanns så är det ju i grunden på strikta företagsekonomiska skäl inte alldeles lätt att se alla dessa investorer som kommer att ställa upp i kö för att bygga ny kärnkraft i Sverige. Och sen har vi som nämndes också inledningar, tycker jag är viktigt att lyfta också, så här, de potentiella hoten mot vattenkraften som ju är en oerhört viktig reglerresurs i dagens system och som kommer att vara en väldigt viktig reglerresurs också i morgondagens. Okej, Mikael efterfrågar lite mera kunskap. Kanske det är någonting som du kan hjälpa till med, Erik? Mikael kommer ofta till mig för exakt det. Men, kunskap. Jag tror vi har ganska mycket kunskap. Men vi tittar lite på varann och väntar lite. Vem gör vad? Och vad ska vi då göra som reaktion på det? Det är både gentemot politiken, gentemot kunderna och gentemot basindustrin. Och vad jag möter ofta, och jag tyckte det var en väldigt bra inledning, Bosse, det är ju alla utmaningar på 5 minuter eller 10 minuter. Väldigt bra, tack.
Och jag möter ofta i de diskussionerna att vi resonerar från nyet och då vet vi att vi har det väldigt bra. Och vi har alla lärt oss att när något funkar väldigt bra, då ska man inte ändra på det. Och utifrån den diskussionen är det oftast ganska enkelt. Ja, men vi har ju vattenkraft, vi har ju kärnkraft, och kan vi inte fortsätta på det sättet då? Och sen möter man en annan diskussion i en annan arena som är ganska visionärt, långsiktigt borta. Hur skulle det fantastiska, hållbara energisystemet kunna se ut? Och det skulle man kunna få ihop också på ett väldigt bra sätt. Men det är få som tänker, ja, men hur kommer vi från nu till den där långsiktiga energisystemet? Den transitionsperioden som vi nu kommer att gå in i. Precis som Mikael säger, vi har ett antal stora beslut, ett antal viktiga saker som vi måste tänka över om hur saker och ting kommer förändras. För att det vet vi säkert, det kommer inte kunna fortsätta så som den är nu. Om man har en diskussion om baskraft i Sverige har det oftast kopplats till kärnkraft. Baskraft är kärnkraft. Om vi bygger ny kärnkraft, då kan man säga en sak, den kommer inte vara billig och någon måste betala det. Så då, baskraft är ju att försöka säkerställa att man har konkurrenskraftig tillgång till energi som balanserar systemet. Och det här konkurrenskraftigt pris och kostnadsperspektivet, det måste vi ta med. Den kommer inte vara billigt och det kommer inte fungera på exakt samma sätt som den är nu. Ja, den tiden är över och jag tror vi måste alla acceptera det och sen titta vidare. Vad har vi då för alternativ? Ja, kanske någon vill investera i ett block eller två, men inte 10. Det är väldigt osannolikt utifrån det vad vi vet just nu. Och då måste vi vara gemensamt ganska kreativa. Titta på helheten som Bosse gjorde nu också. Titta på helheten, se vilka möjligheter som finns och se vilka utmaningar vi har. Vi är ju ett land med otroligt historia om ingenjörskap. Vi är också duktigt på att titta på helheter, holistiskt perspektiv. Nu borde vi då kunna hitta lösningen till det här. Men jag tror det farligaste man kan göra i nuläget är att inte acceptera att det kommer att förändras och därför bara hålla fast i det systemet som finns. För att business as usual kommer inte vara business as usual om 10 år. Det är en sak som är säkert. Mycket mer dynamik i systemet, mycket mer stora utmaningar där. Jag tror också att vi kan inte lösa det isolerat i Sverige. Vi måste titta på en internationell perspektiv, europeisk perspektiv. Tänk på ETS-systemet och backloading-diskussioner. Jag vet vad ni tycker om det. Men jag kan säga en sak. Om nu på onsdag europeiska parlamentet väljer att säga nej till det här nya förslaget som har tagits fram, det blir inte bättre för industrin. Jag lovar er. Vad vi får om det blir ett nej, den lilla biten som håller ihop europeisk energipolitik just nu är ETS. Det är det enda som är kvar efter att ha en lång diskussion 3-4 år sedan om vi behöver en internationell, en europeisk integrerad energipolitik. Det här är lilla biten som är kvar av den diskussionen. Och vi får, om det blir ett nej, då får vi en otroligt stort lapptäcke av många olika policies, regulering som försöker hantera det här problemet på national nivå. Man får olika stödsystem på olika sätt i Europa. Och jag tror vi kommer att gå in i en mer reglerad energimarknad. Tyvärr, ska jag säga. Men jag tror att det är oerhört viktigt för att det kommer att uppstå sådana stora problem att det måste släcka elden på national nivå med ny politik. Och förhoppningsvis kommer det att lösa sig att man får en stabil system efter ett antal år och sen kan man börja avreglera igen. Men jag ser det som en riktigt hotbild för energimarknaden, för industri också. Så jag tror det är viktigt för industrin att tänka efter vad är konsekvenserna just nu av det vad vi står för. Det här backloading är ju en liten sak. Det är lite som att välja mellan pest eller kolera om du frågar mig. Ja, men, ja, det är lite välja vägen framåt. Inget är optimalt. ETS-systemet, det är inte optimalt. Men det är den bästa vi har just nu och låt oss vara mån om det. För det hänger, låt oss hänga ihop lite grann i alla fall just nu. Mina 5 minuter är redan förbi. Bra, då går vi till de som vi ser till för investeringar nu då. Jonas, hur ser ni? Känner ni er trygga i att ni kan investera i baskraft i Sverige framöver?
Ja, jag kan väl återkomma till den frågan. Först och främst så vill jag tacka för att få komma hit. Jag tycker det är härligt att få lov att diskutera energifrågorna i ett större sammanhang. Både i ett energisystemperspektiv men också utifrån ett användarperspektiv. Det vill säga, vad ska vi använda energin till? Det är alldeles för ofta vi polariserar diskussioner så pratar man om man är för eller mot kärnkraft. Tycker man om eller inte vindkraft? Alldeles för ofta. Sätta det i ett sammanhang, både i ett systemperspektiv men också utifrån ett användarperspektiv. Vad ska vi använda energin till? Så jätteroligt att vara här. Energifrågorna är ju centrala. De är centrala för både skapandet av välfärd och tillväxt. Men de sitter också mitt i hållbarhetsutmaningarna som vi har. Vi ska inte heller glömma bort att vi faktiskt har en ganska allvarlig klimatsituation på det här jordklotet som vi måste ta hand om. Och energifrågorna är centrala även där. Och jag tror inte för en sekund att de frågorna har försvunnit bara för att vi har slutat prata om det nu när stora delar av Europa är i ekonomisk kris. Utan de finns ju där runt hörnan. Vi ser idag många av våra kunder växer ju upp. Vi har en hel generation som växer upp med hållbarhetsfrågor som en absolut självklarhet. Och det är klart att deras vägval när det gäller produkter och så vidare framöver kommer att ha en betydelse. Så att det är inte bara en fråga om konkurrenskraft och leveranssäkerhet utan det är också hållbarhetsperspektivet och klimatfrågan som man måste beakta. Och här tycker jag då att det är alldeles otvetydigt att vi kommer att se en omställning av energisystemet. Vi ser det redan idag de facto på olika håll runt om i världen, i västvärlden framförallt, både i Europa och i USA som vi hörde här med Shale Gas som är deras energiomställning. Och det finns ju många exempel där man kan faktiskt lära om just hur man ställer om. För det är där jag tror mycket av nyckeln ligger. Om vi tar ett näraliggande exempel i Tyskland så kan vi konstatera att man å ena sidan där kan konstatera att energivände som energiomställningen heter där är ett lysande exempel på väldig handlingskraft. Man har redan nu 30 gigawatt solcellspaneler installerade. Men å andra sidan skulle jag vilja påstå att på det sätt man gör det så äventyrar man alla de tre perspektiven i det berömda energitrilemmat. Nämligen både konkurrenskraft, klimat och leveranssäkerhet. Alla de tre perspektiven är här och nu starkt ifrågasatta av olika skäl. Prislappen för omställningen i Tyskland är uppe i 250 miljarder euro redan. Och redan idag så har man problem med leveranssäkerheten i näten både när det inte blåser, som frågan var ställd här, men också när det blåser och solen skiner samtidigt. Därför att då finns det ingen som tar emot energin. Man måste putta den till grannländerna som nu börjar säga nej, vi vill inte ha den. Vi stänger våra gränser för att vi kan inte ta emot den. Så att på det sätt man har åstadkommit omställningen i Tyskland, det är i allra högsta grad inte så vi ska göra i Sverige. För att om vi tittar på den svenska situationen så kan vi börja med att konstatera vad vi är för typ av land. Vi är ett litet land. Vi ligger ganska avlägset till utifrån var världsmarknaderna befinner sig. Och vi är beroende av vår exportindustri. 50% av vår BNP kommer från exportindustrin. Och lite grann beroende på hur man räknar så 4/5 av den är mer eller mindre beroende av tillgång på konkurrenskraftig energi. Och det är klart att då måste man börja med att ställa sig frågan hur ser då framtiden ut i Sverige? Hur ska vi konkurrera i en allt mer globaliserad värld? Vad har basindustrin för framtid om 20-30 år? Och jag för min del med de här siffrorna i bakhuvudet är jag övertygad om att Sverige måste ta tillvara de naturresurser vi har och värna det vi har. Och vi har ett bra utgångsläge. Vi har ett bra energisystem. Vi har ett bra elproduktionssystem i Sverige med i princip klimatfri elproduktion. Väldigt mycket flexibel, förnybar vattenkraftproduktion. Vi har en allt ökande andel vindkraft som än så länge går att ta hand i ett systemtekniskt perspektiv tack vare att vi har så pass mycket flexibilitet på vattenkraftssidan. Men redan idag så ser vi hot mot både vattenkraften och kärnkraften. Kärnkraften kommer ju att fasas ut förr eller senare. 2025 är allra senast redan idag. Och finns det reaktorer, de mindre, som faktiskt brottas med en del problem med lönsamheten. Och det kan komma beslut tidigare än 2025. Men hur som helst, 2025 har vi problemet här och nu. Vattenkraften, den fantastiska, förnybara, reglerbara, flexibla vattenkraften. Ja, där är ju alla överens om att den ska vi ha, den ska vi värna. Samtidigt så sitter vi och tittar på en vattenkraftutredning där man har ställt frågan hur man kan jämställa den med miljöfarlig verksamhet. Riskerar att rycka undan mer än 10 terawattimmar vattenkraft i årlig produktion i Sverige. Det är mer än den samlade vindkraftproduktionen som vi har åstadkommit hittills. Det är klart att vi kan börja med att inte rycka undan förutsättningar för det vi har. Sen kan vi börja titta på visionen som Erik är inne på. Men jag tycker det händer alldeles för mycket här och nu som faktiskt äventyrar den politiska visionen. För i grunden
så är den svenska energipolitiken ganska bra när det gäller inriktning, vision. Den har ett problem, det är att den inte är blocköverskridande, men i grunden ger den en ganska tydlig inriktning. Problemet hamnar ju när man sen i praktisk politik inte omsätter den i handling, utan du får ryckighet, och vattenkraftutredningen är ett sådant exempel. Transportsektorn är en annan där man har en storartad vision om en fossiloberoende transportsektor 2030, men där man varje år hattar om man ska ha nedsatt förmånsvärde eller inte, då händer det inte speciellt mycket. Nu har man tillsatt en utredning för att ta reda på vad man menade när man sa att man skulle ha en fossiloberoende transportsektor. Det kan vara lite sent, men det är bättre att det görs nu. Så att jag tycker att det finns all idé att värna om den svenska baskraften som vi har idag. Det spelar ingen roll om vi blir bra på att jobba med energieffektivisering. Det ska vi göra, det är no-brainer. All onödigt använd energi kan man faktiskt frigöra för att använda på bättre sätt. Flexibiliteten på användarsidan kommer att öka. Smarta elnät kommer att hjälpa till och möjliggöra den utvecklingen. Möjligtvis kan man använda lösningar på transportsektorn med bilbatterier för att lagra en del, men allt detta det kommer inte räcka till om vi tror att svensk basindustri även framöver är en viktig del i den svenska ryggraden, och det tror jag den är. Alltså behöver vi diskutera frågan om baskraften framöver, och det behöver diskuteras redan nu, även om problemet ligger ett par mandatperioder fram, som Mikael poängterade. Nu har nog jag förbrukat mina 5 minuter. Tack Jonas. Ja, jag tycker det är samstämmighet här, att vi ser inga klara problem på kort sikt, på 10 års sikt kanske, men sen blir det ganska mycket svårigheter, och hur ska vi lösa dem? Vad säger du Jan? Spelar det någon roll att det inte är problem de närmsta åren eller? Nu sa ju du allt det bra jag hade tänkt säga, så att nej. Man kan säga bara en kommentar först till den europeiska bilden, för jag har en annan bild, och jag känner mig helt övertygad om att vi aldrig kommer få se någon europeisk gemensam energimarknad. Alla processer, alla tecken i alla länder går åt en annan riktning idag, och jag tror inte den går att vända. Och det enda land som fortfarande tror på det här, det verkar vara Sverige, och vi ska liksom hjälpa resten av världen, resten av Europa, skapa en energimarknad. Så vi tar den stora frågan, glöm det kommer inte att bli någon. Det är för höga kostnader, det är för stora risker för länderna, det slår ut industrier som inte får budslagna. Medan däremot i Sverige då, så där vi då har en basindustri som är, i alla fall har varit konkurrenskraftig under de närmaste eller senaste 100 åren, och vi står ju idag för 51% av nettoexporten. Vi förädlar ju det som finns i landet, så att det är inte så mycket importkostnader för oss, utan allting som vi gör blir en exportintäkt för Sverige. Det är ju någonting som på något sätt hamnar på sidan om den tekniska diskussionen. Vilket system ska vi ha? Ska vi ha vindkraft? Ska vi ha kärnkraft? Ska vi ha vatten och så vidare? Istället för att börja prata om varför ska vi ha ett bra energisystem? Till vilket syfte? Och det måste ju i huvudsak vara för att vi ska skapa en konkurrenskraftig situation i Sverige. Vi ska skapa sysselsättning, trygghet för medborgarna i landet, och en långsiktig tro på landet. Och det är min största dilemma i alla den här debatten, att det finns ju ingen som vågar ha en vision om det här landet. Vart är vi om 20 år? Utan nu säger vi att ja, nu har vi löst kärnkraften, vi har parkerat den, och så får vi se då när den fasas ut om 15-20 år. Men det måste ju börja planeras nu. Annars finns det ingenting om 15-20 år. Vem har modet att göra det? Vem har det politiska modet att göra det? Idag finns det ingen. På 40, 50, 60-talet så fanns det, och då byggdes det upp en struktur som vi faktiskt lever på än idag. Både vad det gäller väg och energi och mycket annat. Vi basindustrin, vi konsumerar ungefär 40 terawattimmar per år. Det är ungefär 27% av konsumtionen i Sverige. Och vi har ju en verksamhet som går dygnet runt, året runt, varje timme, varje sekund. Och som är oerhört känslig för avbrott i systemet. Jag menar, en millisekund hemma hos mig spelar ingen roll. En millisekund i pappersbruket, det kan ta timmar, det kan ta dagar att fixa en sån problematik. Och vi är en väldigt trygg baslast i systemet. Jag menar, producenterna vet att den här baslasten finns och man kan planera efter den. Men då krävs det också en baskraft så att vi kan lita på att vi kan vara en bra baslast i systemet. Och idag så har vi ju både vatten egentligen och kärnkraft, men vatten kommer gå mer och mer till reglering av motreglering till vindkraft ju större vindkraftsproduktionen blir. Och då kommer man inte kunna använda den på samma sätt som en baskraft. Och jag tror vi i industrin är mindre intresserade av hur det produceras.
Och vi är absolut negativ till vindkraft, till solkraft, till bioenergi. Men i mitt bolag investerar vi ganska mycket i både bio och vind. Men det vi vill ha, det är en enorm form av baskraft i systemet, så att vi vet att elen finns där när vi ska förädla den, skapa exportintäkter till Sverige. Och vi vill egentligen också att vi sätter upp en målsättning att vi ska ha en överproduktion av el i Sverige, så att vi kan exportera el, för vi har ju faktiskt den bästa idag, i alla fall elproduktionen i världen. Det är ju så att i alla utvecklingsländer som vi är idag i alla fall, inklusive Kina, så är fortfarande 20-årsplanen att kol ska vara det som kommer att producera majoriteten av elen. Kärnkraft och kol, men kol står för den största biten. Och vi har ju en fantastisk mix i Sverige i vår produktionsapparat, och med komplement med vindkraft, med bio och så småningom kanske. Baskraften behövs där för att basindustrin kan köra sin verksamhet på ett vettigt sätt. Och vi hörde ju konkurrenskraft, försörjningstrygghet och miljö. Vi kan inte bara jobba med en av de frågorna faktiskt. Inte två heller, utan vi måste jobba med alla tre. Och idag så gör vi inte det, utan det blir ett egenvärde att diskutera tekniken att producera istället för vad, till vilken kostnad och för vem. Som egentligen är den viktigaste frågan för Sverige. Så med det så stoppar jag, så kan vi ta en liten diskussion. Jättebra, Jan. Jag kommer öppna upp för frågor, så ni kan redan nu börja fundera och klura. Korta och koncisa och bra frågor. Jag tänkte inleda med några frågor först. Jag tycker ändå det har varit en enighet här i panelen om att baskraft är någonting vi kommer behöva även framöver. Vi ser ju faktiskt stora problem. Man kan välja att se det som möjligheter också, men med all den intermittenta och variabla förnybara kraften som kommer in, så blir det stora svängningar på marknaden och det blir problem för den som vill investera. Hur tänker ni att vi ska säkerställa på bästa sätt att vi verkligen får den här baskraften oavsett vilken typ av baskraft det vi pratar om i framtiden? Hur ska någon våga investera flertalet miljarder kronor för en produktionsanläggning som kanske inte kommer gå 8000 timmar som kärnkraftverken gör idag, utan de kommer kanske kunna köra 4000 timmar på ett år eller 3000 timmar. Vad säger du, Jonas? Jag tror, om man börjar lite högre upp i trattet, så tror jag det som Jan sa här och som jag delvis var inne på, att man måste börja med att svara på frågan vad vi vill med det här landet. Vad är visionen? Hur konkurrerar vi i en global värld? Och det är först när vi har svarat på den frågan som vi kan tala om vad energibehovet är. Och därmed också börja fundera kring hur ser marknadsmekanismerna ut för att vi ska komma dit. Hur ska vi få den roadmappen som Erik pratade om tidigare? Men om vi inte har svarat på den frågan, och det har vi inte idag vill jag påstå, så blir det andra en väldigt konstig diskussion. För det beror helt på vilken infallsvinkel du har. Men om vi här och nu antar att svensk industri kommer att spela en avgörande betydelse även framöver för det här landets konkurrenskraft, då tror jag att man måste fundera över marknadsmekanismen förr eller senare. Därför att vi kommer att komma in i ett energisystem som inte längre kommer att ha energi som huvudutmaning. Utan det kommer att vara flexibilitet och kapacitet som är huvudutmaningen. Det vill säga inte mängden terawattimmar. Vi kommer sannolikt att ha betydligt mer terawattimmar utslaget över året än vad vi behöver. Men under vissa tidpunkter kommer du att inte att ha kapacitet så det räcker om marknaden ser ut som det idag. Därför att just det du säger, det finns inte förutsättningar att investera. Och då måste man titta på andra mekanismer som kan komplettera det här. Och jag tror ju inte för en sekund att politiker är de som är bäst skickade att reglera fram vilka kraftslag som ska komma. Det har vi sett exempel på. Det är faktiskt ett av skälen till att det ser ut som det gör i Tyskland idag med 4000 feed-in-tariffer där man är inne och petar i detaljer. Det tror jag inte på. Däremot måste man ju designa en marknad så att det ger rätt styrsignaler. Och där tittar man ju runt om på olika kapacitetsmekanismer. Alltså där man sätter pris på kapacitet istället för energi. Bo var inne på det tidigare. Men exakt hur det ska se ut och framförallt hur det ska samverka med en energimarknad och hur det ser ut över tiden, där finns jättemånga frågor som man behöver svara på. Och det är först när man har svarat på den första frågan, vad vi vill med det här landet, som man ska börja ge sig in i dem. För att annars så går man rätt fort vilse i olika fantastiska teknikmöjligheter innan man ens har svarat på grundfrågan. Mm. Vad säger du, Mikael? Tycker du att det saknas? Ni agerar ju på politikernas uppdrag. Så är det, men jag får nog ändå säga att som statlig monopolist så kan jag ibland bli lite förundrad över hur de som agerar på marknadens villkor ofta efterlyser mer av sammanhållen planering. Nu ska vi ha en affärsidé för Sverige, vi måste veta vad det är vi vill. Och ofta faktiskt från basindustrinas sida så hör man stundas nostalgiska återblickar
mot den tid som var före elmarknadsavregleringen, där det var lugnt och tryggt. Och det där kan jag ärligt talat bli lite förundrad över. Alltså, jag har full förståelse för att de delar av svensk industri som står för en stor del av exportens förädlingsvärde och där man har el som insatsvara naturligtvis är väldigt bekymrade över hur kommer prisutveckling på den elen att se ut. Därför att det avgör investeringar som är oerhört långsiktiga och oerhört kapitalintensiva. Så jag förstår att man ägnar mycket tid åt elmarknadens funktionssätt. Samtidigt så kan ju inte lösningen vara att klippa förbindelsen till omvärlden och stänga in oss i vårt lilla hörn. Det är klart att stänger vi in elen här så sjunker priserna. Det är nog samma sak om vi stänger in järnmalmen också. Så kommer det att bli billigt. Men det är inte säkert att Sverige blir rikt som resultat av den operationen. Och än mer enfallet blir det när det som det var för några år sedan i alla fall där industrin samlade energipolitiska budskap var: gör det bara möjligt att bygga ny kärnkraft så kommer elen återigen att kosta 20 öre i kilowattimmen. Men det kommer den inte göra, utan där har Erik alldeles rätt. Det kommer att bli dyr el. Och här finns ju en av, så att säga, problemen. För att investeringarna ska komma till i den nya kraftproduktion, den nya baslastproduktion som undanröjer hoten, då måste elpriset upp. Därför att annars är investeringarna i den nya produktionen inte lönsamma. Och den här kapacitetsmarknadsdiskussionen som nu pågår ute i Europa är ju ytterligt bekymmersam. Alltså vi står ju nästan på randen av en sån samlad återreglering. Här har man subventionerat så mycket för att få fram förnybar elproduktion att man nu diskuterar hur vi ska kunna subventionera kol- och gasproduktion så att de där verken inte stänger. För vi kan behöva dem när det slutar blåsa. Och då har man ju på något sätt bitit sig själv i svansen. Men som sagt, jag tror inte heller att lösningarna här primärt ligger i politiskt beslutsfattande. Men visst har elmarknadens utformning stor betydelse. Jag tycker att vi har anledning att vara ganska nöjda med designen av den nordiska elmarknaden jämfört med hur det fungerar på många håll på kontinenten. Och en av de uppgifter som jag tror vi har framför oss och som är ganska viktiga nu i närtid är faktiskt att slå vakt om en marknadsmodell som möjligen kommer att hotas av bland annat den här kapacitetsmarknadsdiskussionen som nu pågår brett i hela Europa. Jan? Ja, alltså, man kan göra det här till en retorisk diskussion också, men det är ju faktiskt ett verkligt problem att vi inte har en långsiktighet i Sverige. Och vi ser ju det vi inte ser, det är ju de investeringar som inte görs. För de går inte ut och talar om, nu har vi inte gjort en investering. Utan de som handlar på andra ställen, det syns ju inte, utan det är en gradvis nedmontering av industrin i Sverige och att det kan ha en långsiktighet i väldigt viktiga frågor. Och jag känner inte till något land i världen som vi är i alla fall, där inte regeringen på något sätt försöker en idé hur man ska skapa en konkurrenskraftig industri i landet. Det mest tydliga fallet nu är väl UK, där man verkligen jagar industri för att komma tillbaka och skapa industrijobb i landet. Och jag tror inte, jag var med lite grann i den här kärnkraftsdiskussionen med industrin, och jag tror ingen av oss tror att det skulle kosta 20 öre att bygga ny kärnkraft, utan det var nog väsentligt mycket högre. Men det är faktiskt ett reellt problem, det är inget retoriskt problem. Ja, jag skulle nog vilja hävda att svensk basindustri är konkurrenskraftig. Det är liksom inte någon retoriska bevinkel. Industrin har alltid efterfrågat långsiktighet. Långsiktiga spelregler. Jag vet att investerar man i en ny pappersmaskin så är det decenniers investeringshorisont. Men det är nackdelen med styrelsesättet parlamentarisk demokrati. Att man kommer aldrig att få den långsiktigheten i det politiska beslutsfattandet. Det kan man absolut få. Det är ofrånkomligt. Det kan man absolut få. Man kan få en gränsöverskridande överenskommelse, precis som du själv sa, mellan blocken. Så att det finns, för nu vet vi inte nästa år om vad som gäller. Vi vet inte nästa år vad som gäller. Om det blir ett maktskifte. Och det är lite för kort perspektiv även för kanske bolag med inte samma långa horisont som vi gör. Men vi vet faktiskt inte. Men observera nu att vi har hållit på 40 år utan att få den där blocköverskridande överenskommelsen till stånd. Ja, fast det är mycket mer osäkert nu tycker jag än vad det varit tidigare. För de har nu kunnat hört under bordet att det här löser vi. Men det hör man inte nu. Jag tycker det är mycket större osäkerhet nu än vad jag sett tidigare.
Dessutom har vi haft kärnkraften under hela den här tiden, och det är först nu som det börjar brinna lite i knutarna och vi inser att den kommer inte leva för evigt, utan någonting måste ersätta den. Nej, men alltså både den tyska utvecklingen och utvecklingen i Sverige är en illustration av vad jag sa. Du kan aldrig få den där långsiktigheten i det politiska beslutsfattandet. Det beslut som fattades i Sverige om kärnkraftsavveckling i spåren av 1980 års folkomröstning byggde på villfarelsen att riksdagen 1980 skulle kunna binda framtida riksdagar vid ett visst förhandlingssätt. Det gick inte, som vi såg. Exakt samma sak var det med Schröders uppgörelse med kraftindustrin i Tyskland, där man gav en viss volym återstående driftår och lät industrin fördela ut det på reaktorerna. Den överenskommelsen var heller inte värd mer än pappret den var skriven på i det ögonblick som verkligheten kom i kapp. Och det fick vi också se. Så att det gäller liksom att kapsla in sina förväntningar på det politiska beslutsfattandet i en realistisk ram. Och jag skulle säga att då är förutsättningarna idag väldigt, väldigt mycket klarare än vad de har varit sedan 1970-talet. Genom den energiöverenskommelse som regeringen har fattat. Men det finns kvar osäkerhet. Framförallt när det gäller möjligheten att räkna hem en investering i ny kärnkraft. Och då finns det ett antal parametrar som är problem. Det är ett problem att vi har en särskild beskattning på kärnkraften som försämrar den där investeringskalkylen med kanske 10 miljarder på marginalen om man vill bygga ett nytt block. Det är exponentiellt tilltagande krav av olika slag, säkerhetskrav och annat. Ytterligare understrykt förstås efter händelserna i Fukushima. Det är den brutalt stora osäkerheten om hur man ska kunna investera tiotals miljarder i någonting som ska ge avkastning om 10 år på en marknad där man inte har en susning om hur marknadsbilden ser ut. Och där det till slut ovanpå det dessutom på marginalen finns en politisk osäkerhet eftersom det största oppositionspartiet inte har bejakat det som är regeringens uppgörelse. Och det är klart att den samlade bilden av det är ju att det blir inte så lätt att investera i ny kärnkraft i Sverige. Den bilden delar jag absolut. Jag tror att vi ska öppna upp nu. Om det är någon som har någon fråga så får ni passa på. De gillar att prata med de här herrarna. Helene, du får... Martin Ragnar. Ja, hejsan. Martin Ragnar heter jag och är vd för Svensk Gastekniskt Center. Så jag tycker om gaskraft också som baskraft. Men jag tänkte fråga, alltså marknadsvision för Sverige var det någon som efterlyste. Jag skulle kunna tänka mig att det är svårt för E.ON att ha den idén själva, för att man bygger inte ett kraftverk för sakens skull utan man bygger det för att någon ska använda elen. Jan däremot och SCA borde ju ha betydligt bättre idéer om vad SCA ska vara om 20 år eller 30 år och vad den här elen ska användas till. Och då skulle jag säga att numera så finns det ju inget lagligt hinder mot att bygga ny kärnkraft. Så om nu svaret på frågan är att vi behöver mer kärnkraft för att driva de pappersmaskiner eller andra processer som SCA tänker sig ska finnas kvar om 20-30 år i Sverige, varför inte göra det? Eller är problemet att ni önskar statligt subventionerad kärnkraft? Är det det som är budskapet här? Och i så fall så tycker jag att ni ska tala om det tydligt också. Kan vi få det? Det är bara en kommentar till det. För det första så är det ju faktiskt inte så att man kan bygga ett kärnkraftverk rakt upp och ner. För den överenskommelse som finns inom alliansen, det är att man kan ersätta befintliga kärnkraftverk. Och vi äger ingen befintliga kärnkraftverk, det gör kraftbolagen. Så även om vi vill bygga så kan vi inte bygga. Så jag hoppas att vi kan slå fast det en gång för alla. Vi kan inte bygga. Så enkelt är det. Men ni kan finansiera. Ja, finansiera. Finansiera kan det, du har dem i Finland. Ja, men det, nu pratar vi om att bygga. Jag tror när jag pratar om en vision för Sverige så pratar jag mer om en politisk vision för Sverige. Vad vill vi att det här landet ska vara? En gång i tiden så byggde vi upp det till ett industrisamhälle runt våra naturtillgångar. De finns ju fortfarande kvar en väldigt stor betydelse. Samtidigt så växer också en helt annan typ av industri fram som är lätt utan kapital, som är kunskapsbaserad, men som väldigt många gånger faktiskt har sin intäkt från basindustrin. Man glömmer ju den biten också när man tittar på sysselsättning. Och nu pratar vi ju specifikt el här och baskraft, men
Men växer man frågan och tar liksom alla andra beslut som har tagits eller kommer att tas den närmaste tiden, då är den direkt industrifientlig. Och det är svårt att ta in den i den här diskussionen eftersom vi bara pratar baskraften. Men vart finns visionen? Är det en vision att vi ska döda basindustrin i Sverige? Då får man väl säga det här då vet vi det. Va? Men agerandet nu tyder på det och vi vill gärna se någonting annat. Kort från Erik och sen tar vi några frågor på raken här. Nej, men jag tror inte att det är någon som vill döda basindustrin i Sverige. De älskar det, Elos. Ja, alla. Och ni är ju fantastiskt bidrar till BNP och allt sånt. Det tror jag inte. Men jag tror att vad jag skulle önska är att vi kan ha en pragmatisk diskussion om hur energisystemet kommer att se ut framöver. För att politikerna, de har ju ingen svar på det här. Ja, men vi står ju ganska högt. Vi har ju inget svar heller, men låt oss ha en pragmatisk diskussion om detta för att säkerställa att vad är det mest kostnadseffektivt? Lägg de alternativen bredvid varandra. Är kärnkraften det mest kostnadseffektiva sättet att se till att vi har ett system som fungerar? Då bygger vi det, eller hur? Men om något annat är det, då gör vi något annat. Alltså, jag har ju faktiskt inte pratat om kärnkraft. Jag har pratat om baskraft. Jo, men det ligger kärnkraft. Nej, jag har inte sagt kärnkraft. Jag har sagt baskraft. Nu har vi kärnkraft och det är ju jättebra. Men det jag säger är att vi behöver en baskraft. Punkt. Okay. Sen är det ju så att politikerna lägger sig i ganska mycket i form av subventioner eller skatter. Så de är ju inne och styr vad vi ska bygga också. Jo, men nu tar vi lite fler frågor. Vi tar grönrutiga skjortan och sen så fortsätter vi där också. Vi tar tre frågor i stöten. Snabba frågor. Absolut. Hej, jag heter Fredrik. Jag kommer från ett företag som heter Rumble Management. Jag skulle börja med att tacka för väldigt trevliga diskussioner. Vi kommer hålla ett seminarium själva klockan 11.30 imorgon på restaurang Friheten. Så vi får lite samma saker fast med politiska företrädare. Ni är väldigt välkomna. Men jag skulle ställa en fråga som utgår från ett uttalande som Jan gjorde om att det inte kommer att komma upp någon europeisk elmarknad, och även Erik var inne på liknande tveksamheter kopplat till den europeiska politiken och hur den utvecklas. Men när man läser många rapporter, dels jag sitter med en från Svenska Kraftnät, en fantastisk rapport för övrigt, även från Energimyndigheten och IEA, så behandlar man exportmöjligheter som en fullständig självklarhet. Och att när vi ökar kapaciteten med väldigt många terawattimmar i det här landet så kommer den här kapaciteten att sugas upp på den europeiska marknaden. Tror ni på det här? Eller är det en grundförutsättning för diskussionen som kommer att tvungna att förändras de kommande åren? Tack. Okej, tar vi nästa fråga. Kraftbalansen är ju viktigt. Effektbalansen, om man tar bort kärnkraften så blir ju negativ, ganska kraftig negativ effektbalans vid en 10-årsvinter. Så vi måste till basproduktion. Det enda som finns som alternativ till kärnkraft idag, det är ju fossil elproduktion, gas och kol, olja. Och vad kan du upphandla någonting annat, Mikael, på marknaden som skulle kunna täcka upp vid effekttoppar? Min stora oro är att vi får, om vi inte får kärnkraft, om vi inte skapar förutsättning för kärnkraft, så får vi ökad mängd fossil elproduktion. Hur ser ni det hotet också? Jättebra fråga. Vem, du får gärna presentera dig. Harald Klomp, kristdemokrat. Niklas Nordström. Niklas Nordström heter jag. Jag tänkte på den här underrubriken, seminarium om behovet av baskraft. Det finns ju naturligtvis basindustrins behov, men det växer också fram nya energikrävande industrier. Datacentret som etableras i Luleå tar ju mer el än stålverket gör. Får du ett antal sådana datacenter som inte är ett osannolikt scenario i Sverige, så borde det rimligen också ändra planeringshorisonten. Och då är min fråga till kanske då, dels Erik och Mikael. Är det här en del i myndigheternas och de statliga aktörernas agenda att detta kan bli en utveckling där vi får alltså fler aktörer av den sorten? Men också till Jan och möjligen Jonas. Det här är ju en allierad för er som finns där. För ni ett samtal med den här nya typen av aktörer som ju kommer att kräva enormt mycket el och som inte har lika lätt kanske att rationalisera som industrin nu gör med på olika sätt, inte minst skogsindustrin och pappersindustrin. De kräver väldigt mycket ren el in. Okej, det var tre frågor. Det var om integrationen av elmarknaden och möjligheter till export. Och sen var det, finns det någon icke-fossil baskraft? Och sen den sista, den här nya elintensiva industrin som förresten sysselsätter väldigt mycket färre personer än den riktiga elintensiva basindustrin. Kan vi få kommentarer snabbt nu
För sen är ett seminariet slut. Jag kan börja när det gäller den... Fast du har varit väldigt... Du har pratat väldigt länge, Jonas. Okay. Du var snabb. Okej, snabbt. Gemensam europeisk marknad. Man kan bara konstatera att det finns även där fortsatt fina visioner. Kommissionen är ju fortsatt ute och talar om en gemensam europeisk marknad. Och jag skulle vara den första att bejaka att Europa måste jobba mer tillsammans för att lösa sina problem även på energiområdet. Tyvärr händer inte det. Vi ser precis rakt motsatt utveckling där varje land tävlar om nationell kreativitet för att lösa just sina utmaningar. Och det som händer är att vi ser en mer fragmenterad europeisk marknad idag än vad vi någonsin har sett tidigare. Det är till och med så att vissa länder är fragmenterade inne i sig. Och det är en jätteutmaning. Och därför så blir det ju ett problem när man pratar om att man ska lösa sitt lands problematik med hjälp av andra länder utan att man resonerar utifrån ett samlat perspektiv. Så att vi är längre ifrån idag än vad vi någonsin har varit. Fick jag inte svar på de andra två? Nej, nu får Erik svara. Finns någon fossilkraft som inte är bas? Finns någon baskraft som inte är fossil? Om jag börjar med integrationen. Det är bara jag vill lyssna in. Varsågod. Jag håller med, det är det jag menar, och det är därför vi måste räkna med att det blir det finns ingen europeisk marknad, men vad vi måste titta på det är hur den påverkar Sverige i vilken politik vi driver vidare, för det är det som är viktigt. Hur påverkar kapacitetsmarknaden, kommer påverka oss, överföringskapacitet kommer påverka oss, billiga elpriser kommer också påverka oss, och då kommer jag direkt till kärnkraft och fossilt. Man kan inte likställa kärnkraft kan bara ersättas med andra fossila krafter. Jag tror att det är ett paketlösning vi måste prata om. Det är lagring måste vi titta på, överföringskapacitet. Vi måste också kunna få in den där billiga sol- och vindelen från Tyskland när det finns där i mängder. Låt den bara komma in. Det också hjälper att och sen energieffektivisering. Ju mer vi effektiviserar, ju mindre vi använder, ju mindre vi behöver bygga baskraften. Så enkelt. Serverhallar, jättebra. Men det finns ju också den som de byggde där uppe. De tar till exempel inte tillvaro på värmen som uppstår i serverhallarna. Den skulle driva hela district heating system i Luleå också. Det finns redan basindustri som gör det, Erik. Ja, precis. Jättebra. Men det är en aspekt. Vi måste därför vara måna om de aspekterna. Sist. Energisektorn i Sverige är väldigt bra, men inte så samordnat. 1,2% av folk som jobbar i energisektorn genererar 15,5% av GDP i Sverige. Det hade jag ingen aning om. Jag tror inte många vet det. Och det är väldigt viktigt. Och där finns otroligt mycket mer möjligheter att samordna detta och få det tydligt. Mm. Mikael, du såg sugen ut att svara också. Ja, jag tycker den här datahalsinvesteringen är ganska bra illustration av att vi är konkurrenskraftiga. Annars hade man ju knappast gjort investeringen här. Vi har naturligtvis sen i vår planering att förhålla oss till alla omvärldsförändringar både på konsumtionssidan och produktionssidan. Vi har ju en väldigt reaktiv roll. Jag skiter i hur elen produceras. Mitt jobb är att se till att den kan levereras till kunderna. Men vi är en trögrörlig apparat. Det är långa ledtider. Låt mig bara göra en kommentar. Det gäller det här sammankopplingarna i omvärlden. Alltså, det har ju varit en ganska rask utveckling mot en mer europeisk elmarknad. Och vi marknadskopplar nu olika delar av Europa. Men man kan säga att nu stannar upp på något sätt. Och istället så börjar man prata återregleringar. Och det är en illustration av att hur mycket kommissionen än liksom försöker driva på europeisk roll så tenderar de energipolitiska övervägandena, och jag har sett det på nära håll, de tenderar i slutändan att bli väldigt nationalistiska. Det vill väldigt mycket till för att det nordiska eller det europeiska perspektivet också i realiteten ska ta över det nationella. Men med det sagt så måste vi också vara väldigt... Vi måste också inse att den liksom energipolitiska verkligheten har förändrats väldigt mycket. Alltså, den traditionella bilden av till exempel utlandsförbindelser, det är ju att bygger vi en förbindelse till Tyskland så är det ett sätt att exportera ut billig svensk el till kontinenten och importera in höga europeiska elpriser som knäcker basindustrierna. Men alltså, i morgondagens värld så kommer den där Tysklandskabeln inte att vara en exportkabel, utan den kommer som alla sådana här förbindelser att vara en handelskabel.
där vi under tider med hög förbrukning kommer att importera in snorbillig sol- och vindkraftsel när förhållandena på kontinenten är gynnsamma. Och det är liksom ett perspektiv som helt tappas bort i den inhemska diskussionen. Det finns inga importkablar. Det finns inga exportkablar. Det är handelsförbindelser med omvärlden och handel är bra. Jag håller med dig, absolut. Handel är en förutsättning för basindustrins verksamhet. Jan, har du några kommentarer till de här frågorna? Nej, jag tycker de har svarat så bra på dem så jag kan inte tillföra någonting där. Okej, okay. Hade Jonas en sista kommentar? Nej, en kommentar till Mikael här, för att jag ser ju också utvecklingen med utlandsförbindelser som handelsförbindelser och vad det kan göra. Det är jättepositivt. Men det känns som att å ena sidan har vi den utvecklingen och å andra sidan så har vi då marknadssystemen i respektive land som bara glider ifrån varandra och då spelar det ingen roll hur mycket kablar du har. Om inte marknadsförutsättningarna är harmoniserade så kommer inte kraften att flyta i rätt riktning och då blir det pannkaka av det. Och det är det som bekymrar mig. Vi ser jättebra utveckling både inom Sverige, Mikael. Jag har ett förträffligt jobb på att förstärka förbindelserna här inom Sverige och även mellan olika länder. Men med icke-harmoniserade marknadsregler så blir det pannkaka. Och det är det vi ser. Mm. Jag håller med. Då är det dags att sluta. Nu får jag tecken om. Jag vet att vi har dragit över lite. Jag vill att ni hjälper mig att tacka den här panelen. Även Bosse, kom upp på scenen så får vi applådera. Och då ska vi se. Nu har vi lite gåvor här. Vi kan börja med dig då, Erik. Det här seminariet heter ju Hur får vi vind eller el när det inte blåser? Och det här är någonting som kanske kan hjälpa till när det åtminstone är soligt. Tack. Mikael, tack så hemskt mycket. Tack. Jonas, var här. Varsågod. Tack. Bosse. Tack. Och jag. Tack. Så, tack så mycket.